Sådär ja, hej och välkomna till Tobbe spekulerar. Det har hunnit bli den 16 januari och det här är första sändningen för i år. Det är trevligt att se att ni är med, ganska många redan från start. Och idag så tänkte jag prata lite grann om det jag kallat från början. Och då kan man fråga sig, vad menar jag med det? Är det inte så konstigt som det låter? Men jag tänkte gå igenom lite grundläggande saker. Tack för att det hörs och syns, det gillar vi. Men innan vi börjar så tänkte jag att vi tittar på disclaimern. Och i den här friskrivningen så står det ju att jag gör det här tillsammans med BNP och BNP Paribas. Och det som jag visar och säger och gör, det är ju inte att tolka som köp- och säljrekommendationer, utan det är ju helt enkelt bara vad jag tycker med se i prisgrafen. Och de produkter och aktier, råvaruindex och annat som jag tar upp måste ju då ha någon form av tracker eller hävstångsinstrument hos BNP. Eftersom jag gör det tillsammans med dem då. Så det är väl ungefär det. Och som sagt, jag ska ta det lite grann från början idag. Och ni kommer snart förstå vad jag menar. Och sen är det som vanligt en liten kort syn som jag har då på de ledande indexen, S&P 500, det är dags, OMXS30, lite råvaror, dollar SEK och sen en räcka aktier. Så, men innan vi drar vidare så tänkte jag att jag skulle bara snabbt påpeka att om ni har synpunkter, önskemål eller någonting som ni vill framföra så kan ni gärna mejla till conny.myrberg@bnpparibas.com, den mejladressen där. Sen finns det ju en shortcut, en genväg till den här sidan som ni ser här nere. Bara för det är ju lite krångligt att skriva. Av någon anledning så är det problem med den idag. Och kanske imorgon också. Så att om ni försöker gå in på bnpp.se så får ni något felmeddelande. Och då om ni vill så kan ni ju antingen titta på och skriva av den här länken sen. Eller så om ni går in på sidan för att hitta produkterna och så. Så gör ni det på den länken som står där nere i så fall då. Annars så ska den här funka snart igen med tanken. Så, vi tar det från början när jag kallat det här. Och vad menar jag med det? Jo, jag tänkte prata om lite två av de medelvärden som jag använder. Varför jag använder dem, hur man kan titta på och vad man kan tolka in i dem då. Och jag vill direkt säga då att medelvärden är ju inte något, så att säga, någon helig graal eller så. Jag har dem för att de gör det lättare för mig att urskilja saker då. De filtrerar bort lite brus och de fungerar som stöd och motståndsområden och så vidare då. Men man måste inte ha det. De medelvärden som ni ofta ser mig ha på mina charts, det är följande. De brukar se ut så här. Och jag är då väldigt noga med att alltid ha samma färg, tjocklek och så vidare på mina medelvärden. Jag kan återkomma till varför. Den kortaste och snabbaste och rappaste medelvärdet jag har och det korta sentimentsnivån som den markerar, det är EMA 8 och det är den enda utav medelvärdena som jag har som är exponentiellt. Och det är ju inte så att det inte fungerar att ha de övriga medelvärdena exponentiella. Det gör det visst det. Varför jag använder dem simple moving average eller inte exponentiella då de andra, det är för att dels så är det absolut vanligaste och sen så har jag gjort det i alla tider och det fungerar så gott som någonting annat. Och jag kan också säga att det här att jag har den här inställt på 8 perioder, det är ju inte så att det inte hade fungerat med 10 eller 18 som vissa har eller någonting annat, absolut inte. Men detta tycker jag är en bra inställning. Den fungerar väldigt bra till det som jag använder den för. Den har jag alltid lila, tunn, en punkt bred och sträckad. Nästa är ju inte något normalt medelvärde utan det är standardline som ingår i Ichimoku. Och standardline, den är helt enkelt ett medelvärde som tittar på den senaste 26 perioders högsta noteringen och den senaste 26 perioders lägsta noteringen. Och sen så lägger den ihop de två delarna med två och får ett medelvärde och det ser vi här. Den stora fördelen med det här det är att standardline det är att den fungerar ju eftersom som de flesta aktier index och så har cykler som påminner ligger runt en månad ungefär. Så blir ju det här ungefär en FIB 50-nivå för de flesta
ja, i väldigt många fall i alla fall. Och det gör ju att det här är en kortsiktig, så att säga, sentimentsnivå för den senaste månadens rörelser. Och en annan positiv just med Ichimoku medelvärden, om man ska uttrycka det så, som standard line och turning line, det är ju att de funkar ju så att om vi inte får någon ny högsta och eller om vi inte får någon ny 26 dagars högsta och eller lägsta, ny lägsta eller så då, så kommer ju den här att linjen att vara horisontell. Och då ser man ju att vi har en konsolidering, och det är ju först när den här börjar dra uppåt då som man ser tecken på att någonting är på väg att antingen hända, och eller att de perioderna som vi har här borta då blir högre och högre de senaste 26 alltså. Jag tycker det här är väldigt, väldigt bra, och det brukar vara så att det, när den här nivån, priset kommer underifrån, så utgör den ett viktigt motstånd som vi ser. Och det här är ingenting som jag riggat, utan jag bara tog de sista månadernas rörelser på OMXS30 är detta då. Och då ser vi att när priset kommer upp till den här platta, den platta linjen, när den är platt, det är en viktig motståndsnivå. Men det som är intressant med den här, det är att även i framtiden då så kommer den här nivån som är platt att utgöra ett stöd även framöver. Då ritar den kanske den lite för långt ner, men det spelar ingen roll. Så. Och vi ser att redan idag så fick vi respekt för den där platta nivån. Och det är samma sak när vi kommer lite längre ner då, så kommer de här platta nivåerna hos standardline att vara nivåer som vi ska bevaka, och på samma sätt när det är på ovansidan då. Väldigt bra dynamiskt stöd och motstånd. Och idag fick vi då en punktering av standardline, vilket naturligtvis är ett litet, ja, svaghetstecken då. Jag kommer återkomma till det lite senare när jag gör analys på OMXS30. Så det är standardline. Sen använder jag då simple moving average till de här då som jag ska prata om nu, och det är 20 perioders glidande medelvärde, och detta är ju då dagsupplösning, så det blir 20 dagars glidande medelvärde. Den har jag alltid blå, och jag har den en punkt bred. Och det här är också någonting som jag alltid är noga med. Bara för att man... Sen är det inte så att den måste vara blå. Men jag har den alltid blå. Och jag varierar aldrig färgerna på de här. Bara för att man behöver aldrig fundera då på vilket som är det ena eller det andra. Så det är ett 20 dagars glidande medelvärde. Simple moving average. Nästa, det är 50 dagars glidande medelvärde. Den är alltid två punkter bred och röd. Och varför jag då gör så här, det är för att ju tunnare medelvärde, eller ju kortare medelvärde, ju tunnare linje. Jag tänker mig typ en tråd som, så att säga, rör sig i vinden. Så ju tunnare den är, den här tråden, desto lättare har den att röra sig med vinden. Gammal Telltales segelnörd kan jag säga, men i alla fall. Och sen har jag då lite tjockare för 50 dagars, och sen 100 dagars, den har jag grön och tre punkter bred. Och sen 200 dagars, den har jag svart och fyra punkter bred. Så här har jag alltid i mina charts, bara för att jag tycker att det är enklare. Ja. Så det är de medelvärdena som jag normalt tar på när jag gör analyser och så då. Det som är intressant här direkt som vi kan se, det är ju ett par saker då. Ett, att vi ser att vi för några veckor sedan fick ett gyllene kors, ett så kallat äkta gyllene kors, när 50 dagars skär upp över 200 dagars. Och bägge två lutar uppåt, och kallar man det för ett gyllene kors. Och sen när vi tittar på det här, så ser vi också att för första gången sen priset, så att säga, bröt upp, och vi ser att den här korta EM8 bör luta uppåt och priset skar upp över, så har vi inte haft en enda dagsstängning under, utan vi ser att den här nivån har sugit upp säljtrycket så fort den har utmanats då vid de här tillfällena. Och sen här då, första handelsdagen i år, så fick vi en väldigt stor, röd, fet candle som punkterade EM8. Och sen så två dagar senare så punkterades MA20. Sen har priset nästan varje dag försökt att testa eller ta ut 20 dagars glidande medelvärde, men misslyckats med det. Och det ledde då till att idag så fick vi en punktering av standardline. Och det skulle bli väldigt intressant att se hur länge den här nedgången kommer vara.
Men jag tänkte titta på de två korta utav de här. Varför har jag dem så som jag har det här och varför använder jag dem egentligen? Jo, ni som har gått eller vet har lyssnat på mig genom åren, ni vet att jag har en strategi som heter V5. Och i den strategin har jag någonting som heter E4. Och det här är lite grann samma princip fast i lite kortare tidsupplösning då. Jag har två medelvärden och de använder jag på lite olika sätt då. Och de här två korta medelvärdena, det är ju då EMA 8, alltså 8 perioders exponentiellt glidande medelvärde. Och 20 dagars glidande medelvärde om vi nu kör dagsupplösning då. Och det som är intressant här, och det måste ju som sagt inte vara de här. Och det har inte så stor betydelse för jag använder ju inte de här. Det är inte så att jag tycker det här är en köpsignal och det här är en säljsignal. Utan jag använder dem mer som sentimentsnivå kan vi säga. Sen är det klart att det är positivt när vi får ett sånt här kors då och negativt när vi får ett sånt här kors. När det korta medelvärdet sker ner under längre. Men jag använder de här som kan vi säga levande eller dynamiska trendlinjer kan vi kalla det för. Och det kan som sagt vara andra värden. Jag har de här och jag tycker de har fungerat bra. Så att det är därför. Varför jag har de här så här. Det är för att när vi ser att priset har fallit så att säga här då. Och sen att det vänder upp och vi ser att EMA 8 vänder upp och priset tar sig upp ovanför. Då är det ett första tecken på att säljarna kanske har så att säga kört slut på bränsle. Och när vi sen ser att priset tar sig upp över båda de här och bägge två börjar luta uppåt som vi ser här då. Då är det goda förutsättningar för att vi har kommit in i en ny positiv kortsiktig trend. Däremot när de lutar på lite olika håll så även om det då skär upp över här och de inte lutar riktigt på samma håll så är det mindre chans för att det här blir en varaktig trend. Men däremot när bägge två lutar uppåt då så är det väldigt positivt. Och ni som kan E4, ni vet ju att när vi har då de här två medelvärdena som jag använder där 20 och 40 dagars glidande medelvärden. När de är parallella så här så kallar jag det för att det är en E4. Och det här är lite grann samma princip. När de här två är parallella, de behöver inte vara perfekt parallella men ungefär pekar på samma håll och det är ingen som stiger jättemycket mer eller faller mot den här brutalt då som vi ser till exempel här. När de är parallella så här, den här uppgången kan pågå väldigt, väldigt, väldigt länge. Och när det är så att säga jämntjockt mellan de här så är ofta rekyler ner kortvariga och sugs inte sällan upp kring redan det korta medelvärdet då. Sen kommer vi få en annan rekyl som kanske behöver ner till 20 och kanske ner till 50 dagars glidande medelvärde. Men det är en bra ett bra utseende när man ser det här. Man kan ha rena fina charts och man ser att när priset kommer ner hit och minsta lilla att vi ser att vi får en positiv fortsättningsinformation så kan man haka på för uppgång då. Men sen däremot när vi ser att den här börjar vrida av först så ser vi att det är lite avtagande momentum och sen ser vi att EMA 8 ganska tidigt här vänder av på fel håll så att säga. Det här är en varningssignal för att det är stor chans att vi nu är på väg mot en kortsiktig topp och eller en rekyl. Och det scenariot för det ökar ju då när vi får ett negativt medelvärdeskors då. Och här använder jag ju mig då, när jag tittar på det här så är det bara EMA 8 och EMA 20 som jag använder mig av då. Men även i längre tidsupplösningar så fungerar det här bra. Det visar också vikten av att man måste inte ha precis exakt de inställningarna som jag har då. Man kan ha någonting annat. Det här är, tror jag, det är osäkert. Men jag tror att det är inte längre tidsupplösning det heller. Nej, det är det inte. Här är bara S&P 500, det är samma sak. Och här ser vi att de är i det närmaste parallella. Och när de är i det närmaste parallella, så när vi ser att priset kommer ner mot EMA 8, så blir det lite grann som en trampolin eller som en fjäder, som flipperspel, om man ska kalla det för, som spänns då. Och sen att det studsar upp från det. Men sen helt plötsligt när det här behöver rida av neråt, då är det inte alls samma fina edge längre, utan då ska man vänta på någon annan typ, och då tittar vi på andra faktorer då när vi ska ta position. Här ser vi också att de
bägge två lutar uppåt igen. Och idag fick vi, som du skriver här Henning, en doji. Och det är ju ingen fortsättningsformation. Och det är viktigt att hålla isär. Det är inte heller en fortsättningsformation. Vi får faktiskt inte en fortsättningsformation överhuvudtaget upp här. Så att det är viktigt att komma ihåg. Jag vill visa att ofta så studsar priset upp här. Här får vi inte fortsättningsformationen från där. Och här får vi fortsättningsformationen redan där. Här har vi inte ännu någon fortsättningsformation. Så det räcker ju inte bara med att använda det här, utan vi måste ju fortfarande titta på de här grundläggande tekniska, så att säga, analysmetoderna som vi har då. Men om vi tittar på, i det här fallet då, kommer vi in på en ytterligare en bild, detta är Lima. Och här ser vi att det är i princip parallellt här, det är snyggt och fint parallellt och det stiger. Och sen vrider den här av, vi får en rekyl, får en fortsättningsformation som är värd att haka på efter den här rekylen. Men här ser vi att det här parallella utseendet som vi har här, det är inte längre lika parallellt, utan här ser vi att det korta medelvärdet drar iväg rätt så rejält mycket brantare upp än vad då 20 dagars glidande medelvärde gör. Det här skapar tydlig obalans när vi ser det här. Samma sak här. Vi ser att det här drar iväg väldigt kraftigt uppåt. Och det här lutar inte alls lika kraftigt uppåt då. Det här är någonting som man ska vara medveten om. Att när de divergerar väldigt mycket mot varandra, så är det lite grann som att spänna ett gummiband eller så. Jag brukar kalla det för att husse kallar hem hunden då. Och det är... Det är ju samma sak där. Det är ju inte det att vi ska sälja. Jag har inte sagt att vi ska sälja här, men man ska vara medveten om att det kommer en rekyl. Jag brukar säga så att när det har stigit väldigt mycket och vi får hög volla och den höga vollan börjar dra ihop sig och vi därefter får en negativ candlestick-formation, då kan det vara läge att leta av lite grann då. Och jag vill bara varna för, man ska vara beredd på att det här innebär att nu är det en förhöjd risk för att vi får en motreaktion. Det ska man vara medveten om när det här stiger väldigt mycket då. Här har vi samma sak. När vi ser att det är sån här extrem divergens mellan 20 och dagars och EMA8, då är det helt enkelt ett tecken på att husse kallar hem hunden helt enkelt. Sen behöver inte det vara så att det kommer, vi vet ju inte när exakt det här kommer, det kan ju pågå ett par tag den här tydliga divergensen, men får vi då en stängning under föregående dags lägsta i den nedre tredjedelen som vi får här, då är det ju stor chans att rekylen är inledd och att den då kommer pågå. Sen här ser vi ju dessutom att den behöver rida av neråt. Det talar ju också för att vi har en topp bakom oss då. Och sen ett negativt kors, det förstärker ju då det negativa sentimentet. Och hade jag någon mer bild på det här? Jo, det hade jag nog. Här har vi då en veckoupplösning och det fungerar lika bra där. När vi har nästan parallella sådana här så ofta så kommer köparna komma tillbaka vid det här, redan vid det korta medelvärdet. Och det fungerar även i månadsupplösning då. Jag kommer göra månadsanalyserna med hjälp av de här två, bara för att visa dem, tänkte jag. Jag tycker det här är bra att ha med sig. Sen är det ju inte så att man måste ha medelvärden med i pris. För jag får ofta kommentarer när jag har visat medelvärden, så får jag ofta kommentarer att ja, men det går inte att använda för de laggar och de gör ingen nytta och ja, så. Och man kan absolut klara mycket av det här utan att ha några medelvärden överhuvudtaget. Men samtidigt så tycker jag att det rensar bort en del brus, i alla fall för mig. Och gör det lite lättare att se vad som är väsentligt i grafen, tycker jag då. Här får jag en kommentar om hur många aktier man behöver ha i en portfölj för 10. Jag tror inte det har så stor betydelse om man kör 10 eller om man kör FA. Det beror nu snarare på dels hur mycket pengar man har naturligtvis i depån och hur många aktier man klarar av att managera också. För när man handlar kortsiktigt, beroende på hur kortsiktigt det är, så kanske man inte rent mentalt fixar och handlar med för många aktier.
det ska ju skötas och övervakas och bevakas, och som man vet när man ska kliva av, och då kanske man inte kan hantera sådär speciellt många. Så att jag tror att man ska vara ganska tränad om man ska kunna hantera mer än 10 aktier i kortsiktigt, riktigt kortsiktig handel, några dagar eller så. Och kör man daytrading så är det, ska man också vara ganska tränad eller ha en bra orderläggningsrutin där man kan lägga in order och sånt i förväg som sköter sig. Så det tycker jag är ett väldigt bra hjälpmedel. Och det här är inte på något vis några riggade chart, utan jag har ju tagit dem som jag sa nu, senaste rörelserna då. Jag har inte kört med hull eller hall MA överhuvudtaget. Det finns ju en hel drös olika MA, och de är ju garanterat bra på lite olika sätt, men precis som allt annat så ska man börja köra med någonting annat och andra medelvärden, om det är ett triangulärt eller om det är volym. Det finns ju volymviktade medelvärden och det finns en hel drös då. Så bör man ju så att säga förstå karaktäristiken med dem. Och det är säkert så, man är ju lite, vad ska man säga, bekväm, så det man har kört med och det man tycker fungerar, så är det lätt att man bara kör vidare med det, fast det kanske finns saker som är bättre. Så att det kanske är någonting jag ska titta på. Kör du med det, Sala? Kör du med, heter det Hall MA måste du väl göra, så får du gärna kommentera och säga vad du tycker om dem, om du tycker de är bra eller så. Kanon. Så testa lite med det. Jag ska försöka betona det lite under de här analyserna som vi ska göra idag också, så vi ser. Vi körde ju den senaste sändningen strax innan jul. Och tittar vi i USA då, därför tog jag det ungefär en månad sedan. Och sen vi körde den förra sändningen. Kanske mindre laggande, så kan det nog vara. Jag ska ta och kolla på det lite grann till nästa gång då, och se. Jag är dåligt bevandrad i dem, men det kan vara kul att kolla och lära sig något nytt. I vilket fall som helst, så sen vi slutade då, så ser vi att de sektorerna som har gått bäst, det är ju de här. Det är consumer staples, det är real estate, det är hälsovård och det är då telekom bland annat. Och det här är ju lite defensiva sektorer, så vi ser ju ett tydligt tecken på att placerarkollektivet har sökt sig lite grann mot lite säkrare eller tryggare eller mindre risk den senaste tiden, vad det nu kommer innebära. Och tittar vi på det som har gått sämst nu senaste månaden, det var precis omvänt tidigare, om du kommer ihåg det här i höstas här då från oktober, så var det ju då consumer discretionary, det är ju då konsumentprodukter som, lite enkelt så kan man säga att det är konsumentprodukter som vi inte behöver, i alla fall inte just nu, medan consumer staples, det är sånt som vi måste ha för vår överlevnad. Och utilities eller då allmännytta, det är också en sån sektor som är defensiv som brukar gå starkt. Så att lite mer defensivt har det varit. Sen är det viktigt också att vi tar med, när vi tittar på S&P 500, som är det absolut viktigaste indexet i hela världen. Där har vi de 500 största aktierna i USA. Men det som är lite, det är någonting som man måste ha med sig i alla fall. Det är ju att det är 7 aktier på S&P 500 som viktmässigt väger ungefär 90%. Och det är ju otroligt viktigt då att vi har de här aktierna med oss. Och tittar vi nu sen mitten på december, så kan vi konstatera att det har inte varit uteslutande uppgångar, utan Apple till exempel, som var väldigt överköpt tidigare, har ju backat, och Tesla har haft det lite kämpigt också. Och senaste veckan så Nvidia har ju fortsatt att tuffa på uppåt. Men även här så ser vi att Tesla har ju fortsatt och gått ganska så svagt. Det blir ju vecka där med förresten. Månad var jag skulle titta på. Men Tesla har gått ganska svagt då senaste veckan, som vi ser. 7,8% ner. Så de vill vi ju ha med oss. För har vi inte dem med oss, så är det ju väldigt stor risk att indexet börjar dra neråt. Och börjar indexet dra neråt, ja, då är det stor risk att det drar med sig resten av aktierna också.
och även andra index. Oj, nu ska vi se här. Det kan vi ta sen det. Det är inte fel på din fråga, Fredrik. Det är bara jag hinner inte göra det nu. Men jag kan ha det med absolut. När jag testar, jag kan bara väldigt snabbt säga att när jag gör ett test av en strategi så brukar jag i regel testa det med en tidsstopp bara för att se så att strategin som sådan visar att den så att säga presterar från den tidpunkten man får setupen då, eller triggern från det, och så 5 dagar framåt så ska det ju då överprestera så att säga för att det ska vara eller då lämna bättre avkastning än snittet för den tidperioden jag testar. Sen blir det ju bättre om man börjar så att säga labba med olika typer av exitar då, så får man ju förhoppningsvis då bättre. Men det är viktigt att man testar likadant. Jag testar nästan alltid min tidsexit på 5 dagar när jag testar swingstrategier då. Och sen så finslipar jag. Men det är viktigt också att man inte, jag har sett dem som när de gör såna här tester då, så gör de en test och så får de fram ett resultat och så ser de då att det är 7 aktier som presterar skitdåligt. Och så säger man då, nej men de aktierna förresten, de ska inte vara med, utan de tar vi bort, de ska inte vara med i min lista på de aktier jag kör. Så plockar man bort dem och testar igen så ser det jättebra ut. Så får man inte, kan man inte göra. Utan det är viktigt att man testar på hela large cap, även de aktier som presterar väldigt dåligt. Så det är viktigt att man testar på hela listan. Får en fråga om jag kan visa vilka indikatorer och tekniska signaler som jag har som utgångspunkt. Det kan jag absolut göra. Problemet är bara att jag kan inte gå igenom alla de här nu. Det kommer vi inte hinna. Hur jag har de här, och sen har jag en hel del annat som ligger bakom också. Men vi kan ta bit för bit. Ni får gärna önska. Önskar vi att jag ska gå igenom, så gör jag mer än gärna det. Och tittar vi i Sverige, så har jag tittat senaste veckan bara. Så kan vi konstatera att de sektorer som har gått bäst nu, det är ju då hälsovård och nödvändiga konsumentprodukter och telekom. Och det är ju samma sak här. Det är ju, eller de två, det är ju defensiva sektorer. Och medan de offensiva sektorerna här nere då, de har gått lite sämre. Så det är liten dragning mot tryggare hamnar, om man säger så. Vi ser också att isens tjocklek, alltså de aktier som noteras över vissa medelvärden. Jag kallar ju isen för tjock när vi har mer än 60% av aktierna på large cap över 200 dagars glidande medelvärde. Då är isen tjock, då är det många som bär upp uppgången. Men vi ser lite tecken på nu att jag har ju också grönt på den här när vi har aktier som noteras över 50, alltså i den positiva delen av RSI. När vi har mer än 50% av aktierna som är över RSI över 50, så blir det grönt. Och innan jul så var det 92% av de här 101 aktierna som jag har i min bevakningslista som var över uppe i den positiva delen. Nu är det bara 42%. Så vi ser ju lite tecken på att det håller på att bli tunnare i. Så jag får en kommentar här att jag har lite för lite indikatorer. Jag vet, det går inte att ha fler. Det är det som är problemet. Annars hade jag haft många, många fler. Nej, det är inte alls så. Grejen är att jag använder ju inte de indikatorerna, men mycket av dem använder jag ju för att mäta. Det är ju inte så att jag tradar efter de här. Men till exempel så har jag ju indikatorer då som jag använder för att mäta saker mycket då. Och den här till exempel, det kan vara indikatorer som visar vissa formationer, som visar kanske turtles upp och sånt. Och det är bara för att jag ska se dem fysiskt. Om jag ser screenen att de kommer fram, så vill jag se hur de ser ut och att de är på plats och så vidare då, när jag får dem. Det är ju inte någonting som jag direkt så att säga trader efter, utan det jag använder, det är ju naturligtvis trendföljande indikatorer och medelvärden, och det har jag där och där. Jag använder ju också momentumindikatorer, det är det Stochastics MACD, och sen använder jag naturligtvis Stochastics, och jag använder procent B-indikatorn och RSI med de olika 14, 9, 4 och 2 som inställning. Och sen använder jag Volla, och då använder jag nästan alltid BBV och ibland ATR också. Det är de indikatorer som jag använder, så att säga, för att göra min tekniska bedömning. Sen de andra sakerna, det är ju att jag kan screena till exempel på trianglar till exempel. Så kan jag screena, så kan jag titta så att de ser ut som jag vill att de ska se ut.
Sen har jag ju några till som jag också använder. Men det, mycket av det är för att mäta hur saker och ting ser ut. Nu ska vi se här. Ja, du har ju ungefär samma som mig där, Paul, ser jag. Ja, det är ju nästan exakt samma. Precis. Ja, det är det. Och generellt kan man ju säga det, men det är lätt att säga och sen så ibland så lever man inte efter det ändå. Generellt kan man säga att man ska ha så rena charts som möjligt, och sen tittar man på mina charts ibland så ser de ut som ett ja, jäkla röra. Så ja, man lever inte alltid som man lär. Här ser ni i alla fall att jag har de här medelvärdena som vi pratade om innan. 200, 100, 50, 20 standard line. Och EMA8, det är de som jag har. Och sen har vi stochastic MACD här nere. Och tittar vi då på VIX, som är den förväntade volatiliteten hos S&P 500 utifrån hur man har positionerat sig i köp- och säljoptioner och så då. Så kan vi konstatera att VIX är ju nere på en relativt låg nivå. Låg nivå för mig, det är mellan 17 och 10. Och det är där jag vill att VIX ska befinna sig lejonparten av tiden i positiva stigande trender. Långsiktiga börsuppgångar alltså. Och där är VIX nu. Även om den har stigit en hel del idag, så är den fortfarande kvar i den här rangen. Och vi kommer ju få, det brukar ju vara så att man med jämna mellanrum får ett litet stick uppåt. Men om det då bryter upp över 17, så vill jag se att det ganska snabbt fallerar det utbrottet. Det är fortfarande i alla fall så lågt så att jag tycker att det är positivt och skapar goda förutsättningar för en fortsatt uppgång. Den amerikanska tioåringen däremot har ju då brutit upp. Jag har ju justerat upp den här trendkanalen och vi ser att den har brutit upp lite grann då. Det gillar jag ju inte. Den vill jag ju se att den bryter ner under den här lågpunkten och signalerar ytterligare lägre räntor. Så det här är en liten varningssignal, kan jag säga. Och tittar vi nu har jag gjort så här denna gång, istället för att ha 12 månaders glidande medelvärde så har jag lagt dit EMA8 och 20 månaders glidande medelvärde här. Och då kan vi se att för det första så har vi fått en positiv trampolin i Stochastic MACD. Det gillar jag. Vi har dessutom fått en tretixformation och en passering upp över EMA8 igen här då. Vilket jag också tycker är positivt. Sen har vi ju ett tufft motståndsområde i form av den här nivån här uppe då vid 48,19 som är all time high noteringen. Som då har testats av men än så länge inte passerats. Jag tror personligen bara att det är en tidsfråga att den gör det. Däremot så brukar det ju vara, det kan vi titta här förresten. Det brukar ju vara så, om vi tittar på S&P 500 så kan vi göra så. Så brukar det vara, vi gör på det här viset, så gör vi. Inledningen av året då, så brukar det vara lite skvalpigt. Den här ljusblå linjen är ju så som det brukar se ut. Den gulprickade linjen är om priset, indexet, följer den historiska utvecklingen resten av året utifrån där vi är just nu. Och nu har det ju inte hänt så mycket i år då. Då kommer det vara enligt den gula linjen om du skulle följa den exakt. Så det är ju intressant, och sen så kan man då lägga på om man vill, och det jag mest vill se här, det är ju rytmen. Har indexet samma rytm in- och utandning och sånt som det brukar ha? Och tittar vi på 2023 så ser vi att toppar och bottnar kommer ganska snyggt när det så att säga historiskt också har varit toppar och bottnar, så det följer ju rytmen ganska så väl. Och det innebär ju, tycker jag, att så länge det följer rytmen så är det goda förutsättningar att det fortsätter till dess att det inte gör det längre. Och tittar vi på det här då, så ser vi att det brukar ju vara så att det är lite svagt, ja, lite skvalpigt och kanske lite svagt dragning neråt här. Liten uppstuds brukar det vara i slutet, från slutet av januari till mitten av februari, som brukar det vara en nedgång till slutet av februari, början av mars, och sen kommer den här lite kraftigare positiva rörelsen då. Så det här följer ju lite grann åtminstone det, hur det historiskt brukar se ut. Och därför så tror jag att även om det blir lite skvalpigt och slagigt här, så tror jag att det bara är en tidsfråga att du börjar dra uppåt igen då.
Och tittar vi i dagsupplösning så kan vi konstatera att sen oktoberlägsta här så har ju indexet befunnit sig i en stigande trend. Nu har jag justerat ner den här som ni ser. Den hade jag ju så här innan. Men i och med att den där toppen togs ut här då med någon enstaka punkt så har jag justerat ner golvet i den stigande kanalen. Vi fick ju en köpsignal här, men efter den köpsignalen i Stochastic MACD så har det varit helt platt. Och det innebär ju att det råder en ganska tydlig osäkerhet kring den här nivån vid 48.00 och nu när all time high noteringen närmar sig. Så vad tror jag om det här? Jag tror faktiskt att det kan behövas något eller några omtag till. Kanske ner mot det här området kring 50 dagars glidande medelvärde eller ja, kanske standardline som vi ser möter upp här då. Jag tror dock att köparna kommer suga upp ett eventuellt säljtryck innan framförallt den här nivån här nere vid 46.00 punkteras. Skulle den då punkteras och inte återtas, då är ju risken ganska stor för att priset kommer ner någonstans kring 200 dagars glidande medelvärde och FIB 50 för den här uppgången då. Och skulle den ge vika utan den här nivån här nere ge vika utan att snabbt återtas och återtas den och punkteras är det samma sak då. Det tror jag om den ger vika, då kommer priset komma ner till 41.00 någonstans här då, oktoberlägsta. Det är väldigt, väldigt stor risk för det. Men detta är inte mitt huvudspår. Mitt huvudspår är något av de här scenarierna. Och att det här året kommer att sluta positivt. Och det brukar det göra. Det är många som säger då, nej men det steg ju med 24% i fjol och när det har stigit 24% så brukar det bli negativt året efter. Nej, det brukar det inte alls. Det brukar inte alls bli negativt. Om vi tittar när vi har haft uppgångar på typ 24% eller så. Titta hur det har gått efter. Här har vi då jättemycket mer än 24% nästa år. Jättepositivt, över 24%. Och nästa år efter det är positivt, över 24%. Och nästa år positivt och de följande. 24% nästa år positivt, 24% nästa år positivt, 24% över det nästa år positivt, 24% och negativt. Här hade det ju inte samma utveckling som det brukar vara historiskt. Men historiskt har det sett ut så. Och det talar för att det är goda förutsättningar för att det ska bli starkt även i år. Det brukar också presidentåret vara. Eller presidentvalsåret i USA brukar vara ett bra år. Sen är det mycket oro och stök i omvärlden och sånt som naturligtvis kan kullkasta alltihop. Men så är det. Och så länge inte det leder till någonting så brukar inte det påverka börsen så negativt. Och sen är det som sagt, precis som du säger här Mats, så kommer ju rapporterna igång nu. Och det är ju också så att det brukar vara lite stökigt och rörigt hur man har tolkat in om rapporterna kom in väldigt mycket bättre eller väldigt mycket sämre än vad man hade förväntat sig då. DAX också pignat till lite grann. Här har vi fått en hel drös med nya all time high noteringar. Och priset punkterade ju EMA 8 här i månadsgrafen men tog tillbaka nivån i ett 3-tick. Och därför så tror jag efter den här positiva trampolinen att indexet kommer dra vidare uppåt. Men att det kanske kan behöva efter den här uppgången sen i oktober kan behöva en liten paus. Så det ser vi också här i dagsupplösning att indexet håller på att göra sig av med en hel del av de obalanserna som har uppstått i samband med den här kraftiga uppgången då på nästan två normala årsuppgångar. Så är det inte så konstigt om det behövs en paus. Men här är ju strecket i sanden om det kommer ner under 200 dagars glidande medelvärde och FIB 50. Då tror jag det är stor risk för att det brakar neråt. Men mitt huvudspår är att köparna kommer komma tillbaka innan det i så fall sker. Det är positiv volymbalans och det är en positiv trend. Men som sagt, det behövs kanske ytterligare en tid av en konsolidering och eller en rekyl. OMXS30 har ju inte varit alls lika positiv som de andra två indexen då. Men vi ser ju också här, och det är ju lite grann det som gör det. Vi ser ju att till skillnad från de andra två så har ju OMXS30 varit fångad i den här rangen. Och efter kraftiga uppgångar i OMXS30 så är det ganska vanligt att vi får, här har vi också en ganska kraftig uppgång som vi ser här då. Och då är det rätt så vanligt att vi får utdragna konsolideringar som varar flera år. Det händer väldigt ofta.
Däremot, när det väl bryter ut uppåt, här har vi också en konsolidering och en triangel som ni kanske kommer ihåg då, som ser ut sådär någonting. Och den triangeln, när det väl bröt upp över den, så fick vi en uppgång som var påtaglig då. Så jag tror att när det här väl bryter upp och etablerar sig över all-time-high-noteringen som vi har här uppe då, 24,67 eller vad det nu är, så tror jag det är goda förutsättningar för en långvarig resa upp mot betydligt högre höjder. Så vad tycker vi om OMXS30? Ja, här hade vi ju en range och jag sa ju, för er som har mina morgonanalyser, så sa jag i morse att om den här nivån punkteras så har vi nästa stöd vid den här blåa linjen. Och där kom priset ner dit, men studsade då upp från den nivån. Jag tror dock inte att det här är färdigt. Jag tror att det här kommer att utvecklas till en ABC korrektion här, skitsamma jag ritar. Och avståndet på den här A-vågen då, jag tror att vi ska ner lika lång som A-vågen är, och det blir ner till den här regionen då. Här tror jag att köparna i så fall kommer tillbaka och drar indexet uppåt. Så för tillfället så tror jag som sagt då inte, och det är samma sak här, om vi tittar lite snabbt och lätt på OMXS30 istället, så har vi det där. Och OMXS30 brukar ju då ha en dragning, som vi ser. Det här är ju snittutvecklingen för OMXS30 sedan 1997. Och det brukar se ut så här i januari. Men här någonstans i slutet av månaden då, så brukar det börja dra uppåt. Och bli ganska så positivt då. Och tittar vi vad som har hänt historiskt när OMXS30 har stigit med, vad var det, 17% i fjol här för mig. Så när den har stigit med 17%, ungefär sådär någonting, hur brukar det se ut året efter? Det hade vi mer än 17 där, positivt, där hade vi 17, jättepositivt. Sen är det klart att vi får sådana här uppgångar på liksom 67% efter att det redan har stigit mycket. Snacka om att gummibandet är spänt här, så att det kommer en motreaktion på det här, det är inte alls konstigt. Men här har vi över 17 positivt året efter, över 17 positivt året efter. Sen kom då finanskrisen och det var negativt. Här över 17 positivt, nästa år negativt, och sen har vi över 17 positivt, och sen har vi över 17 positivt, över 17 negativt. Så det är inte riktigt lika tydligt som för S&P 500. Men jag tycker ändå att det är, jag tycker ändå att det är goda förutsättningar för att det ska bli ett starkt år för OMXS30 också i år. Men just nu så är då indexet inne i en rekyl, och jag tror att den rekylen kommer ta ner priset dit. Sen tror jag att köparna kommer tillbaka igen. Rollpriset, det är jag negativ till, även när jag justerat upp den här kanalen i denna bilden då. Men vi ser att de tydliga topparna är ju lägre och lägre och lägre. Och än så länge lägre, det vet vi för sent att detta är en topp från den här nivån punkteras. Men jag tror att det är en tillfällig uppstuds att priset ska vidare söderut. Men om det då är så att den här nivån tas ut och 200 dagars glidande medelvärde har fallit tillbaka, kanske ner under den här nivån då, och priset bryter upp över den nivån, då tror jag att råoljepriset kommer stärkas. Sen hänger det här väldigt, väldigt mycket såklart på hur det ser ut i omvärlden och sånt. Guld är jag positiv till, håller just nu på att testa av 50 dagars glidande medelvärde och golvet i den här stigande kanalen. Jag tror att guld kommer att stärkas framöver. Silver är jag lite svagt negativ, men silver är ju inne i en, kan jag säga här förresten, det är ju inne i en jobbig range, eller vad nu ska kalla det för. Tittar på silverpriset här, så har det ju befunnit sig i en range här sedan, ja, ännu längre tillbaka. Om vi gör så här, så ser vi att först hade vi då en range här uppe efter den här uppgången. Den var ju inte nådig. Det är återigen så. När vi får sådana här extrema uppgångar som vi ser här, 150% på några månader. Det ställer ju till det. Det gör det nästan alltid. Under lång tid. Som vi såg på OMXS30 bland annat. Så här har vi ju en range sen dess. Priset har ju inte tagit ut eller punkterat de noteringarna som vi hade här inför. Eller 2020. Testat av nivån men inte tagit ut den, och befinner sig sen då i ytterligare en range om vi tittar så där, och vi har en range om vi tittar så här och så. Och det är klart att så länge
vi ser så här tydliga motståndsnivåer och vi ser också att det brukar vända vid dem, så blir det ju nervöst när de nivåerna närmar sig. Och det är ju det vi ser nu i silver. Och det behöver liksom rensa av dem, tror jag, för att det ska bli någon rörelse som är värd att haka på ett tag. Dollar SEK, det har ju varit väldigt positivt. Vad gjorde jag nu för någonting? Jag trodde det var inne i programmet så jag skulle zooma. Men i alla fall, det har ju varit väldigt, väldigt positivt för kronan här sen den där toppen här uppe. Men nu ser vi ju tecken på att dollarn håller på att stärkas mot kronan. Så på kort sikt är det ju fördel dollarn mot den svenska kronan i och med att den där toppen togs ut nu då. Och så länge vi ser att vi får högre lågpunkter som följs av nya högre högsta, så kommer jag tolka det som att det är fördel dollarn istället. Nej, jag vet faktiskt inte vem det är. Christian Kull... Nej. Ingen aning. Jag sitter lite så där i mitt... jag ska inte säga. Men ensamheten låter ju tragiskt. Men jag är väldigt, väldigt... känner väldigt få, kan jag säga. Det kanske varit annorlunda om man satt någon annanstans. Men jag sitter ju här i min lilla håla. Och träffar inte så många andra traders då. Några stycken känner jag, men jag känner faktiskt inte honom. Han kanske är duktig, ingen aning. Så, om vi tittar då på lite aktier, så kan vi konstatera att ABB har ju gått väldigt, väldigt starkt. Och är lite överköpt här då kring all time high noteringarna. Och kan tänka mig att det kan behövas en liten kontraktion, konsolidering, innan den drar vidare uppåt då. Men jag är mycket positiv till ABB och tror att den kommer dra vidare uppåt. Och Africa Oil är jag däremot lite negativ till, även om vi ser nu att den har börjat testa av den här motståndsnivån. Och det är ju intressant om den nivån tas ut och ställs ju siktet in upp mot de här topparna. Jag ska absolut kolla in honom, jag lovar. Ska jag göra. Africa Oil, sen har vi Alfa Laval. Efter den här toppen här borta, när den testades av, så har priset fallit tillbaka ner och noteras nu under både de korta och långa medelvärdena. Så jag är lite svagt negativ till Alfa Laval. Sen är det spännande när vi får sån här lite turtle soup liknande kandlar, om köparna kommer tillbaka efter dem. Assa Abloy har vi här. Också en imponerande uppgång. Ta en liten paus nu. Jag tror att även Assa Abloy kommer dra vidare norrut. Men jag tror inte att den här rekylen faktiskt är färdig riktigt än i Assa. AstraZeneca försökt att dra upp från den här nivån. Och det är ju ändå lite svagt positivt på kort sikt. Men på lite längre sikt så är det fortfarande signifikanta lägre toppar och bottnar. Så positivt på kort sikt. Men negativt på lite längre sikt då. Atlas Copco, också positivt utseende tycker jag. Rekylerade ner. Jag gillar ju när det blir respekt av viktiga stödnivåer, som i det här fallet då. Och priset respekterar dem, som vi ser här i Atlas Copcos fall. Så att jag är positiv till Atlas Copco och tror att den kommer dra vidare uppåt. Autoliv är jag också positiv till. Har också tagit en paus kring den här toppnoteringen då. Jag tror på den tidsfrågan innan den har mjukat upp den nivån, så att den kommer ta ut den. Och Avanza har återtestat 200 dagars glidande medelvärde. Tror att det är ganska goda förutsättningar för att Avanza också ska dra vidare upp från den här nivån. Och vi ska ta och titta på Apple, jag lovar ju det. Ska vi se, Apple. Om du skriver rätt så blir det lättare. Har vi där. Och här hade vi ju det följde skuldboken ganska väl faktiskt. Tittar vi här så hade vi ett motstånd här uppe. Priset kom upp till den här motståndsnivån och där tog det stopp. Det var väl all time high, ja det var det. Och där tog det stopp, och här ser vi också att det var väldigt, väldigt spänt ner mot 200 dagars glidande medelvärde. Och då brukar jag säga att husse kallar hem hunden, och precis exakt det såg vi här då. Priset har nu kommit ner till 200 dagars glidande medelvärde. Noteras för tillfället precis ovanför Cloudspan B. Volymbalansen har mattats av, så den är negativ nu då. Jag är fortfarande svagt positiv till Apple och tror att den kommer dra upp från den här nivån. Skulle då däremot den här nivån punkteras, som vi ser här då, om vi tittar så. Skulle den här nivån här nere över $178 punkteras, då tror jag att vi kommer
tyvärr att få se en nedgång ner mot 165. Men så länge köparna kommer tillbaka innan FIB 62 har punkterat, så tror jag faktiskt att Apple kommer dra vidare uppåt från den här nivån. Det är mitt huvudspår, och det vore önskvärt också om både Apple och Tesla pignade till så att lyfte S&P 500. Och här har vi då Boliden som befinner sig i en fallande trend. Men jag gillar ändå, ja, nu har ni ju för sig punkterat den där stigande stödlinjen. Jag skulle precis säga att jag gillar att den har respekterat den, men det gör den ju inte nu då. Den håller på att testa av den tyvärr då. Men det blir ju allt mer sammandraget mellan medelvärdena här, och det blir ju allt tajtare i den här triangelliknande formationen, eller vad ska jag kalla den för. Så att när det väl bryter ut här, så tror jag att Boliden kan bli riktigt, riktigt spännande. Men för tillfället är jag då lite negativ till Boliden. Sen har vi Electrolux som noteras i en fallande trend. Och har varit upp och testat av 100 dagars glidande medelvärde och den här fallande motståndslinjen. Inte orkat ta ut den. Och har nu då fallit ner under den där nivån. Vilket är lite svagt negativt då. Jag är än så länge negativ till Electrolux på alla tidshorisonter. Och kommer vara det att jag ser att åtminstone en kortsiktig topp tas ut och följs av en ny höga lägsta. Sen har vi Ericsson som noteras i en stigande trend. Men vi ser att den har ju stigit väldigt, väldigt mycket på kort tid. Och här är det ju väldigt spänt. Och då är frågan hur man ska agera eller reagera här. Jag tittar ju alltid då på om det är väldigt hög volla, vollan drar ihop sig och vi får en negativ candlestick-formation, så brukar jag lätta av i alla fall då. Och det var ju där i så fall. Sen vill jag ju se en ny positiv fortsättningsformation efter det. Och beroende på om det är hög volla, så ska det ju vara när vollan har stokastics och eller cykelindikatorn har kommit ner långt ner och vänder upp. Och är det låg volla, så vill jag att det ska ske ett fysiskt, viktigt, tydligt stöd. Än så länge så har vi inte fått någon fortsättningsformation här. Och om vi då bara snabbt tar en kik på Ericsson, hur det ser ut. Så kan vi konstatera att vollan just nu är väldigt låg. Och det innebär att jag vill se fysiska stöd, alltså fortsättningsformationer vid fysiska stöd då. Vi har ju ett stöd där till exempel, och sen så ritar ju programmet ut de stöd som är intressanta. Vi har faktiskt ett stöd här borta också, här, som kan vara intressant. Men att agera här uppe nu då, ska priset bryta upp och vi ska agera på en fortsättningsformation på ett utbrott, så ska det vara ett tydligt utbrott med stark stängning och ett tilltagande volym. Sen har vi H&M som är inne i en range med en svagt positiv underton. Jag tror att den laddar upp för att attackera och testa av den övre begränsningen i den här kontraktionen. Sen har vi Husqvarna som tog sig upp till primärtrenden MA200. Där har den då vänt ner och noteras nu under både de korta och medellånga medelvärdena. Så jag är negativ till Husqvarna som det ser ut just nu. Investor är jag positiv till, däremot så är den väldigt överköpt här uppe, och jag kan tänka mig att det kan behöva en ytterligare en tid av konsolidering, lite slag i handel och eller lite djupare rekyl. Och här har vi också ganska låg volla, så jag vill se en rekyl i så fall ner mot en tydlig stödnivå och där en fortsättningsformation som är värd att haka på. Just nu så är det på stället halt. Lundin Mining har inte blivit så mycket av den ännu, men jag tycker ändå att den ser intressant ut. Så en positiv fortsättningsformation här tror jag kommer trigga en uppgång. Och då tycker jag att man kan vara med upp någonstans hit. Där kan man börja låsa in vinst. Och med det menar jag att man börjar traila stoppen om man nu lägger den strax under här. Så här någonstans så börjar man traila stoppen strax under föregående dags lägsta. Tror det kan bli en spännande rörelse i Lundin Mining. Vi ser att medelvärdena, ja, de har inte dratt ihop sig till ett nålsöga, men det är i alla fall en ganska låg volla i Lundin Mining just nu. NCC har inlett en rekyl och den kommer pågå då tills priset effektuerar en positiv candlesticksformation, en fortsättningsformation, och det har vi inte sett ännu. Jag är dock positiv till NCC. Nokia är jag negativ till.
Vi ser att de signifikanta topparna är lägre och lägre och lägre och lägre. Och så länge inte en kortsiktig topp ens tas ut så ser jag det här bara som en paus i nedgången. Men det är klart, om priset börjar dra upp och ta ut en kortsiktig topp och inte sen etablera någon ny lägre lägsta, så kan det ju absolut vara så att vi har sett en botten hålla på att mejslas ut då. Nu ska vi se här. Det måste jag kolla. I OMXS30. Ja, det är ju i alla fall en hammer-liknande candle. Det är inte en perfekt hammer. Jag tror det är lite för stor box. Men principen är ju absolut hammer-liknande. Det kan man ju absolut säga att den är. Yes. Så, det var Nokia negativ till vi får en ny högre kortsiktig topp följt av en ny högre lägsta. Nordea befinner sig i en stigande trendkanal. Blev lite överköpt här borta kring taket i den här kanalen. Där fick vi då en negativ reversal. Och sen har priset tagit sig ner nu och håller på att testa av standardline. Jag tror att det är goda förutsättningar för att Nordea ska dra uppåt. Men här vill jag vänta. Det räcker inte med en hammer. Det är samma sak i OMXS30. Det räcker inte med en hammer för att ta position i det läget, tycker inte jag. Utan för att man ska ta position så tycker jag att det krävs en positiv fortsättningsformation. Alltså en sån. Och det har vi inte här. Men får vi det imorgon så absolut. Då tror jag att siktet ställs in hit upp någonstans mot 132 kronor eller någonting sånt där. Positivt till Nordea. Saab är jag också positiv till. Här har vi återigen hur jag tycker att man ska agera. Jag har ju sagt ganska länge att Saab är överköpt. Men hur länge kan Saab vara överköpt? Ja, det kan vara överköpt nästan hur länge som helst. Vi vet i alla fall aldrig hur länge den kommer vara det. Det har vi inte en aning om. Men hur agerar man här då? Ja, det är jätteenkelt. Hur enkelt som helst. Om vi tittar här när priset började att ta ut. Om vi gör så här. Vi tittar på våra de här medelvärdena som vi hade då. EMA20 och EMA8. De här. Så när priset vände upp. Här, vi kan ta väck stöden där fast den så. När priset vände upp här då och tog ut de här. Här fick vi först en positiv candlesticksformation. Fick vi en till här som tog ut både EMA20 och EMA8. Och sen har bägge två medelvärdena lutat uppåt och gör det fortfarande. Och då är frågan här, vad är det för någonting vi kräver? Ja, ett är ju då att vi ser om vollan är hög, att vollan börjar dra ihop sig. Ja, det har den ju gjort här. Ett tag som vi ser här uppe då, därifrån till dit. Men när den drar ihop sig då måste vi också få en negativ candlesticksformation. Alltså en stängning under föregående dags lägsta i den nedre tredjedelen. Innan dess har vi ingen negativ candlesticksformation. Det kan vara en negativ candlesticksformation med låg tillförlitlighet som den här. Då kräver den ju bekräftelse. Och vad är bekräftelsen? Är det en stängning under den eller en stängning över den? Och i det här fallet blev det en stängning över. Och då är det ju uppåt. Och det innebär att nu så måste vi ju då se att vollan börjar dra ihop sig. Och att vi får en stängning under föregående dags lägsta i den nedre tredjedelen. Har vi sett det? Nej. Inte en enda gång sedan den här uppgången börjar. Så när ska vi kliva av då? Ja, när vi får en sån. Inte för. Om det sker imorgon eller om det sker om 2 månader. Ingen aning. Men det finns ingen anledning att kliva av. Men däremot när vi då har kommit upp på nya all time high noteringar. Och det är så här stretchat. Så tycker jag ju att det är klokt att under normala omständigheter placera stoppen strax under föregående dags lägsta. Och får vi en riktigt lång candle, om vi får en sån här candle här uppe, då placerar vi stoppen strax under mitten på den här candlen, strax under Maroboso-linjen för den candlen då. Och sen gör vi det dag för dag. Och är det så att man sitter då i aktien så är det ju busenkelt. Man gör ju bara så att man flyttar. Man har en linje som man då lägger så här med ett larm på. Så. Sen kan man då koppla det till sin mobil eller någonting. Och sen nästa dag så flyttar vi upp den till den nivån som gäller då. Och sen nästa dag så flyttar vi upp den till den nivån som gäller då. Nästa dag och så vidare då. Sen är det bara vänta till det ringer i telefonen. Eller plingar i datorn. Och då agerar man. Men inte för. Finns ingen anledning att gå ut och lämna bort en massa pengar när man inte behöver det. Så det är bara att vänta på att vi får den där negativa candlesticksformationen.
Och då kliver man av helt enkelt. Nu ska vi se, finns det en sån röd? Inte här i alla fall. Väl. För här är det ju ingen. Här har vi en röd candle, men den stänger ju långt upp. Så den är ju inte... Den stänger inte under den candle, men den stänger långt ner. Men den stänger inte under den. Och den stänger inte under den. Och den stänger inte under den. Så jag tycker inte att det finns någon sån i Saab i alla fall. Skanska är jag svagt positiv till, och den är ju väldigt intressant, för den är inne i en triangelliknande väldigt utdragen formation. Så när det väl bryter ut uppåt eller neråt från den här formationen, så är det goda förutsättningar för att det blir en väldigt spännande rörelse, tror jag. Men för tillfället så ska vi vara medvetna om att det är stor risk för att Skanska kommer skvalpa omkring i den här rangen ett litet tag till. SSAB är jag också positiv till, men inga problem alls. Och jag missar jättemånga sådana här grejer själv. Det är lätt när man sitter här och även om jag nu låter, bara för att jag ser att tiden börjar rinna ut, så jag är inte så att jag försöker påhyvla och säga att jag har rätt. Det är inte det, men i och med att vi är lite senare nu, så försöker jag dra på lite grann, och det låter jag kanske bestämd eller militärisk, men det är inte meningen. SSAB, ja, den har ju då effektuerat en säljsignal, och den befinner sig i en rekyl. Och när vi då får en positiv candlestick-formation, så tycker jag att SSAB är köpvärd igen. Swedbank är lite svagt positiv. Vi har också då fått en negativ candlestick-formation nu. Och jag tycker att vi väntar på att vi får en positiv sådan. Och det ska då helst vara innan den drar ner under den här nivån vid 190-192. Svagt positiv till Swedbank. Telia. Nu ska vi se här. Jag får en fråga om man borde ha koll på fib. Ja, absolut. Vi ska ta det också snabbt. Om vi tittar på SSAB. Så. Här. Jättebra kommentar. Här har vi låg volla. Då måste vi ha den här eventuella fortsättningsformationen vid någon viktig stödnivå. Och en viktig stödnivå, det är ju naturligtvis FIB-nivåerna då. Så i det här fallet så kan det vara FIB 38 som vi ser neråt 70 kronor. FIB 50 som vi ser här, som också sammanfaller med den här andra stödnivån som vi har en bit längre tillbaka. Den kommer därifrån. Och här, där eller där vill jag se den här fortsättningsformationen, för att jag ska tycka att det var intressant. Så FIB-nivåerna är absolut bra kommentar där. Nu ska vi se, kommer jag ihåg var vi var? Telia, kan det vara det? Ja, det var det. Telia, positiv, överköpt. Vill gärna vänta på en attraktivare fortsättningsformation lite längre ner. Men jag är positiv fortfarande till Telia. Det här är länge sedan jag var positiv till Telia. Så här pass länge som jag har varit nu, kan jag säga. Det är många år sedan. Nu ska vi se. Får en fråga om jag känner till Rosan Elliot-expert. Nej, det gör jag inte. Jag känner några stycken som är duktiga på Elliot. Och du, vi har en kille med här, Salad. Jag vet att du är duktig på Elliot. Så jag vet inte om du kallar det för expert, men jag vet att du är duktig på det i alla fall. Mycket, mycket bättre än vad jag är. Sen finns det ju fler som är duktiga. Jag tycker Johnny Torssell är duktig på EVT. Och det finns många, många andra som är duktiga på EVT. Jag tillhör inte dem. Jag vet grunderna för det, och jag använder ju till exempel ABC-korrektioner som jag visar på OMXS30 och lite annat och så. Men jag är ingen stjärna på EVT. Det är inte samma sak som att det inte är bra. Det är jättebra om man kan det ordentligt. Men jag har aldrig blivit frälst i EVT. Det säger ingenting om hur bra eller dåligt det är. Det är bra, det vet jag om man kan det. Men det kan inte jag. Telia, som sagt, lite för högt upp för att det ska vara intressant att jaga priset här. Så jag vill vänta in en rekyl och en fortsättningsformation. Jo, det kan du visst göra, Sala. Du ska inte få blyg. Volvo har vi här. Fortfarande en hälsosam rekyl som har studsat på 50 dagars glidande medelvärde. Och det är intressant, den studsen, för vi ser också att vi har stokastisk MACD nere kring nollzonen, som också är en stödnivå som är intressant. Jag tror att Volvo kommer ta fart upp
faktiskt, jag tror, redan från den här nivån. Men om det då inte blir så, utan den här nivån istället punkteras, så tror jag att priset kommer ner till det här området här nere någonstans då. Jag kan tyvärr inte ta med Fortnox och har fått en del andra önskemål med. Det måste vara aktier som BNP har, och de aktierna som BNP har produkter i, de hittar ni här inne. Antingen i vanliga fall då på bnpp.se eller om ni går in på Educated Trading, så här inne har ni de aktierna. Mini Futures till exempel har ni de här, och sen har ni då andra, det kan vara varianter också. Och det kan det i och för sig nästan bara index då. Men om vi tittar på Unlimited Turbo så har vi lite aktier i alla fall. De. Och sen har vi Bull & Bear-certifikat då, som är ännu fler nu. Det har kommit till en hel drös här nere då. Men det måste vara någon av dem för att jag ska kunna ta med det. Så, späckat schema som vanligt. Det var allt som vi hann idag. Och jag kommer gå igenom chatten och titta om jag har glömt någonting och se om det är något som är intressant. Och annars så skriver ni i här under sändningen, om ni tittar på den efteråt eller om ni kom på någonting som ni vill ha med, så ta gärna och skriv dit det, för jag tittar på den varje gång innan jag förbereder det som jag ska prata om. Och gillar ni videon och så tryck gärna tumme upp och skriv gärna i kommentaren och prenumerera på kanalen så att ni får avisering när det kommer sändningar och sådär. Kanon, jag tackar för ikväll och hoppas att vi ses igen nästa tisdag. Ni får gärna också tala om för sådana som är intresserade av det här att vi sänder det här, så vi får många tittare så vi kan hålla på länge. Kanon, ha det bra, hej!